Då tänker jag hälsa er alla välkomna till det här seminariet som ska handla om historieämnets nya kursplaner och vad det kan betyda för oss som jobbar med skola i kulturarvssektorn. Och med mig här idag, de som egentligen ska prata, är ju, ja, ni kanske ska presentera er själva förresten. Mia, du kan få börja säga ditt namn. Måste vi ju unmuta så får vi träna på det. Ja, och så igen får vi träna på det här. Ja, jag heter Mia Fahlgren och arbetar på Föreningsarkivet i Jämtlands län. Och får möjlighet att vara med här idag. Var med i våras också på hade ett litet föredrag som kanske någon har sett. Ja. Välkommen. Arkiv, tack så mycket. Tack. Och sen har vi Laura. Hej, tack. Laura Brander heter jag. Jag har två fötter som de flesta höll jag på att säga. En på Västernorrlands museum där jag jobbar som projektledare för ett kulturarvspedagogiskt projekt just nu. Och sen har jag min andra fot, eget företag där jag jobbar med mycket med pedagogisk utveckling, pedagogiska strategier och utredningar. Välkommen till dig med. Tack. Och sen har vi Kristina. Ja, hej, tack så mycket. Jag heter Kristina Toreld och jag arbetar på Bohusläns museum som museipedagog och arkeolog. Så roligt att vara här. Välkommen du också. Och sist blev du nu, men inte minst, Mattias. Vem är du? Tack. Mattias Ludvigsson heter jag. Jobbar på Skolverkets läroplansavdelning med ansvar för kursplanerna i samhällsorienterande ämnen på grundskolesidan, grundskola, grundsärskola. Och du är förstås också jättevälkommen till det här tack. Samtalet. Hörrni, jag tänker vi skulle börja med en runda. Att ni som nu representerar olika former av kulturarv skulle få säga någonting pyttekort om vad ni har sett i de här nya kursplanerna som är speciellt intressant som vi skulle vilja prata om. Och så återvänder vi till de frågorna sen. Så nu bara för att det inte ska bli samma varv hela tiden så tänker jag börja med dig Kristina. Vad säger du? Vad har du hittat för någonting som du tycker är speciellt intressant? Ja, det finns väldigt mycket intressant i den nya läroplanen såklart. Men jag har också fått i uppdrag att prata om kulturmiljöpedagogik i aspekten världsarv. För jag har en bakgrund i att ha jobbat mycket på Tanums världsarv framförallt. Och då tycker jag att det här med både historiebruk, att användningen av historia, hur vi pratar om historia och vad vi använder oss. Det tycker jag känns jätteintressant att jobba med utifrån ett världsarvsperspektiv. Och också då historiska källor som passar så bra inom kulturarvspedagogiken. Så det tänkte jag fundera kring lite. Och ska vi fråga Mia nu då? Vad var det du hade fäst i? Nu har Kristina mutat in här lite historiebruk. Precis. Nej, men vi fick ju lite så här reflektioner som vi gör när vi har tittat på den här nya kursplanen. Och jag glömde säga det i min presentation att jag är ju väldigt ny i den här kulturarvsbranschen om man säger så, eller ny på arkiv. Jag har ju varit gymnasielärare i 19 år och bara arbetat här i drygt ett halvår. Så jag har väldigt mycket skolglasögon på mig när jag har tittat på det här, även om nu har jobbat på gymnasiet. Men det jag tycker är intressant i det här som jag tog fasta på mest, det är ju någonstans det här med naturligtvis att de här historiska källmaterialen som vi ska ta in som liksom till den aktuella tiden som man ska behandla. Där ser jag att arkiv naturligtvis kan bidra med väldigt, väldigt mycket till lärare och skolan. Men också det här att man på något sätt än tydligare försöker markera det här med den historiska metoden. Det här med att tolka och granska historiska källor och liksom försöka förstå i någon form av progressiv utveckling också, alltså få lära sig mer av den historiska metoden. Så det är väl lite så som jag har tänkt kring. Sen finns det också en del problem, men jag kanske kommer till dem sen. Ja, de får du parkera lite. Ja, parkera. Nu är vi lite sugna på att höra vad Laura har fäst sig vid också.
Ja, jag tycker att både Kristina och Mia har ju väldigt intressanta frågor som de vill ställa. Jag är också intresserad av både med historiebruk och historiska metoder och källkritik och de delarna. Men man ska bara plocka något specifikt i de här ändringarna och vad som finns i kursplanen. Nu har jag tittat på just nationella minoriteter och det skulle jag jättegärna vilja prata lite grann om. Men också i det större perspektivet med betydelsen av läroplaner för kulturarvsinstitutioner och arbetet med det pedagogiska hos oss. Det är ju egentligen en kanske större fråga, så att vi kan ju börja med de här roliga, mer konkreta, så kanske vi utmynnar i någonting sånt mot slutet. Jag vet inte. Tack. Ja, där fanns det mycket. Jag märkte att ni egentligen alla vill prata om allihopa sakerna. Så det tycker jag ni ska få göra. Jag tänker inte att ni har bokat ett ämne. Men det var intressant att höra vad ni har plockat upp som första, ja, vid läsning och vid lyssning och när ni har tänkt. Och ni som är med i seminariet får ju också gärna tänka, ni som tittar på det här seminariet får ju också gärna fundera på själva. Vad är det ni tänker är viktigt för oss som jobbar med kulturarv och skola? Vad är det som, vad finns det för någonting här i de här förändringarna som vi kan kanske ha nytta av? Som kanske sätter käppar i hjulen till och med, vad vet jag? Ska vi hoppa tillbaka till dig, Kristina, och det här med historiebruk? Och så säger jag till er, till Mia och Laura, att vill ni kommentera så småningom på vad Kristina säger, att ni också har in tankar och ingångar där, så släpper vi in er också i den frågan, tycker jag. Men Kristina, du får börja. Ja, okej. Och då blir det ju utifrån en världsarvstanke och också då kulturmiljö. Pedagogik kanske är det större formatet. För alla världsarv som vi har i Sverige och överallt, de har ju sin unicitet. Det är ju specifika världsarv, så det kan ju vara, ja, vi sitter med allt då från bronsålderns källristningar till medeltidsstaden Visby, och vi har också natur- och kulturarv och så. Så att var och ett av världsarven har ju sina delar som de kommer, tycker jag, kan då med lätthet kanske docka an till olika delar i läroplanen. Men om man tar historiebruk, så är ju själva världsarvstanken också en form av historiebruk. Hur vi väljer att använda historien och lyfter upp de här specifika platserna till att vara värda att titta på och kika närmare på. Och då tänker jag utifrån bara ett väldigt snabb läsning av läroplanen, så tycker jag att man redan i både mellanstadiet och kan gå in och titta på det här. Varför plockar vi upp världsarvet? Vad kommer det sig av? Och går man lite längre fram då i högstadiet och talar om efterkrigstiden, så kommer ju världsarven, UNESCO, fredstanken med mera där. Så att jag tror att det finns många ingångar om man vill välja ett stort paraply och titta på historiebruk och titta på världsarv som fenomen. Och sen i de specifika världsarven kan man gå in och kika på närmare då olika ämnesgrupper inom detta. Ja, det är väl ungefär kort där jag har landat just nu, så ni får jättegärna fylla på om ni har några andra tankar eller inspel kring detta, Mia och Laura. Ja, precis. Jag skulle unmuta där. Det här med kulturarv, det är ju som du säger, det här med att användas av historien. Det är ett tacksamt, höll jag på att säga, exempel på historiebruk. Men det här tänker jag då är också en ganska, jag ska inte säga att det är nytt med historiebruk i skolan, för det har ändå funnits och omnämnts i tidigare kursplaner också. Men jag tänker på det som Mattias Ludvigsson lyfte i sitt föredrag i våras, det här med att man upplever att det finns en okunskap ute i skolan gällande just historiebruk. Det är ju en utmaning, tänker jag, men också en möjlighet för sådana som er då, men också arkiv och museer att på något sätt hjälpa skolan här, att vara en resurs. För erfarenheten är ju den att lärare har inte kanske tid eller den här kunskapen, och bara för att man lägger till någonting i kursplaner så är det inte säkert att skolan kan det per automatik. Så jag tänker att det finns en viktig roll att fylla rent generellt för världsarv och så. Att det är viktigt att vara en
resurs där, så det är tanke bara. Om jag får svara på det, så tänker jag precis likadant där, att man kanske då som skola som besöker ett världsarv på en specifik plats, så då tittar man på det som världsarvet är just där. Bronsålder, hälsingegårdar. Alltså man mutar in det lilla tiden i området. Men de som sitter i världsarven kan ju också då i sig själva lyfta en det större perspektivet. Och där kan då ett historiebruk komma in. Och det kan ju tänka sig att man samlar till lärarträffar och så. Det var något vi pratade lite om i vårt försnack tidigare förra veckan. Att vi kan hjälpa till där. Att hitta fler ingångar. Vad kan man mer kika på när man kommer till ett kulturarv eller ett världsarv. Så där tror jag att vi kan bidra och hjälpa till. Och jag tror också att just historiebruk, att fokusera på det, kommer ju kunna lyfta flera av de delarna. Men världsarvet är ju ett jättebra exempel att få ökad förståelse för världsarvet och hur man presenterar och representerar historiska skeenden och fenomen. Och även ja, men kan ju komma ända in på liksom föremålsnivån egentligen. Att jag tänkte också på historiebruk utifrån just nationella minoriteter och demokratifrågor. De här frågorna är ju jag är särskilt intresserad av dem. Och jag är jätteglad att man lyfter fram historiebruk mycket. Att man förstärker det i den här nya kursplanen för historia. Med tanke på ja, men förtryck och intolerans och de bitarna som vi ser ganska starkt idag i vårt samhälle. Och när man lyfter till exempel förintelsen och förintelse för nekande grupper eller vad man ska nu kalla dem för, så blir det ju också en demokratifråga. Och jag tänker ju att även alltså, på något sätt så tycker jag att man kan koppla ihop det här med världsarv och demokratifrågorna också, att lyfta liksom det vi har här hemma i Sverige på nationell nivå och hur viktigt det är för historiebeskrivningen. Och det kopplas ihop till det här med identitet och de sakerna. Har man en trygghet i samhället så jobbar man ju också emot de här höga strömningarna. Och det kanske det blev lite svävande, men jag tycker just historiebruk, är så himla glad att man har förstärkt det i de nya kursplanerna. Jag kände att jag spontant började säga någonting där också, för det är också jättebra, Laura. Och jag tänker just att i det lokala, att man kan se det utifrån till exempelvis ett föremål, ett lokalt föremål, så kan man använda sig det för att se de större strömningarna, demokratiska aspekter, världshändelser och användandet av historia, alltså historiebruk. Och de lokala föremålen och platserna, de finns ju på de respektive kulturarvsinstitutionerna och världsarvet. Och då sitter vi ju på en guldgruva där som vi verkligen kan förlova och förmedla vidare. Och också att skolan har möjlighet att använda sig av det och ta hjälp av oss i det. Mm. Där tänker jag att det är ganska viktigt, tror jag, att ni som sitter på er kompetens där borta i Bohuslän, att ni hjälper skolorna att på något sätt lyfta fram och säga att i det här besöket så tänker vi också att vi tar det till demokrati, alltså att man liksom sätter ord på, så att de känner att det är inte bara, om man nu säger så, att vi går och tittar på det här och sen inget mer, utan att man på något sätt, alltså att man har en tanke, vad ska det här besöket spegla och vad ska det liksom landa i på sikt då? Och det är ju liksom lite olika beroende på vilken nivå, vilken klass och sådär, vilket stadie det är. Men det tror jag kan vara att man själv vågar tänka att ja, men det här besöket ska liksom kunna kopplas till och också säga det, så lärarna greppat. Aha, vi kan få det här alltså. Ja, verkligen. Det är viktigt att sätta namn på saker som man tänker sig. För det är ju inte säkert att man... Ja, men vi har den inom oss, men det har ju inte alla som besöker. Utan det är vår roll, vår uppgift att sätta ord på det och visa på. Ja. Spännande. Kul. Mm. Mattias, har du någon? Vill du bara snabbt kommentera någonting här? Just när det gäller historiebruk. Ja, bara att det låter väldigt spännande och intressant, och jag tror verkligen att ni kan hjälpa till att göra någonting som kan upplevas som lite nytt och lite svårt.
i ett skolsammanhang, att göra det begripligt och väldigt, väldigt konkret för eleverna. Tänk på, historiebruk handlar ju mycket, i alla fall så, som jag har förstått, i skolkontexten om att liksom koppla ihop det förflutna med nutiden och även framtiden för att liksom se varför använder vi oss av just den här historien, vad är det den ska förmedla i vår tid, liksom, vilka frågor ska den besvara, vilken bild ska den ge av oss själva och vårt förflutna och vår samtid och därmed också framtidsfrågor kring till exempel demokrati som ni var inne på. Det är superintressant bara att ställa frågan som du tog upp, Kristina. Varför vill UNESCO göra upp en lista över världsarv? Vad har det med fred att göra? Som fråga är ju faktiskt superintressant att reflektera över. Mm. Jag tror vi kommer, det där med historiebruk kommer finnas med oss i hela det här samtalet, tror jag. Men jag tänker på det här som du pekade lite extra på, Mia. Det här med källmaterial och historisk metod. Kan du utveckla det lite grann? Ja, eftersom jag då arbetar på arkiv så, och som ny i den här världen, så har jag ju verkligen fått gräva ner mig och konstatera att det finns ju så ofantligt mycket i arkiven som historielärarna och historiekurserna skulle kunna ha möjlighet att använda sig av. Men det är tyvärr lite olika världar, upplever jag, skolan och kulturarvs, eller i det här fallet då arkiven, att man inte når varann alltid så bra. Men jag blev glad ändå när jag konstaterat i den här nya kursplanen att det är mer uttalat det här med att man ska liksom spegla den tid som man undersöker, oavsett vilken tid det än är. Nu tänker jag kanske framförallt på mellan- och högstadiet då. Men att man ska spegla det mot någon form av historiska källor. Och där ser jag att arkiven naturligtvis har en jättestor och viktig roll att spela. Just för att kunna bistå skolan och bistå lärare. Hur man än vrider och vänder på det, så arkiv är inte jättelätt att bara stega in på ett arkiv och bara kasta sig loss när man liksom inte vet vad det är man söker och så vidare. Det krävs ju liksom ändå viss liksom, vad ska man säga, handledning. Och där tänker jag att arkiven är väldigt viktiga. Att kunna handleda lärare faktiskt. För även om du är historielärare så kan du inte bara stega in på ett arkiv och dra loss någon lektion som känns passande. Utan att vi måste serva dem med liksom material. Och det handlar om rena avskrifter och facit och så vidare. För i skolans värld så blir det ofta så att man kanske inte tar sig till arkiven, för man tänker att oh, gud, jag vet inte vad jag ska göra där och så vidare. Så att vi ska ju vara en resurs, tänker jag, för skolorna. Men det här tänker jag också är, jag vet inte om jag ska, jo, men också det här med, som jag nämnde tidigare, den här historiska metoden, det här att bli lite mer uttalat att nu har vi det här historiska materialet framför oss. Så vad säger det då? Vad är det här och vad säger det om den här tiden? Så den här historiska metoden att liksom ha liksom, att lära elever liksom den från scratch och arbeta sig framåt, det tror jag är ganska viktigt, för det är ganska mycket som går att koppla till just det här. Hur vet man saker? Vetenskaplighet. Och det grundas ju liksom i att man på något sätt har en förståelse för historisk metod. Och att det bygger på någon typ av källmaterial som finns. Så det tror jag är väldigt bra, även om jag kan bli så här, åh, hur gör man med småbarn och källor? Men först så tänkte jag att 1-3, det blir nog ganska svårt. Men samtidigt har vi erfarenhet av det här med fotografier, berättelser, typer av minnen som man får berättad för sig. Att det finns liksom möjlighet även för småbarn att ta del av arkivmaterial. Och sen när man kommer upp till mellanstadiet, 4-6an då, där var det ju, som jag upplevde det, störst förändringar. Det här var kommit till innehåll och så. Att det är mycket det här med makt, maktförhållanden under 1800-talet och även 1500-1800-tal, industrialiseringsperioden. Och då blir jag då som jobbar på föreningsarkivet, då blir jag så här, ja, här finns det ju liksom jättemycket. För föreningslivet är ju
verkligen 1800-talet. Det är ju liksom livsvillkor, verkligen arbetsvillkor, föreningslivet och liksom den här förändringsbenägenheten som någonstans kommer till folk slutet av 1800-talet, början av 1900-talet. Så jag tänker att det finns mycket resurser eller att ett arkiv har väldigt stora möjligheter att vara en aktiv part i historieämnet. Kanske än tydligare än vad det har varit tidigare. Också de här emigrationen som också är mer uttalad nu. Det finns mycket brev och annat och jag tänker som liksom har skickats mellan Amerika då framförallt och lokalt här i Jämtland. Och då tänker jag att det är alltid också viktigt, hävdar jag, att vad man än gör i historien, att man kopplar det till idag. Och det tänker jag, det är nog en liten baktanke också, att det här med att på 1800- och 1900-talet flydde man från Sverige och idag flyr man från andra platser. Att man hela tiden också gör en återkoppling till så hur är det idag. Det tror jag är en jätteviktig grej. Sen så vad gäller 7-9 där, det här vi har pratat om med det lokala och kopplat till det globala. Det är ju helt fantastiskt spännande. Hur var det under andra världskriget? Det är sånt man ofta kommer in på, ska komma in på 7-9 där någonstans. Men att man också får en bild av att hur var det här i Jämtland eller hur var det lokalt? Vad gjorde man här? Det finns ju ganska väl dokumenterat när man kom in på den tiden. Och ja, så jag ser ju att det finns ganska mycket material som jag direkt tänker att det skulle man kunna använda sig av. Däremot så jag slänger till den saken här nu också när jag har ordet. Och det är återigen det här Mattias pratade om, det här med att lärare uppvisar i vissa fall ganska, ja, man nu, inte dåliga kunskaper, jo men alltså tunna kunskaper när det kommer till källor och källkritik eller källkunskap och källkritik. Och jag förstår att det blir så i skolan, för jag blir också lite så här hänförd över det här, vad ska man säga, som ni från Riksantikvarieämbetet gör, att vi ska försöka matcha våra liksom, vårt utbud inom kulturarvssektorn mot skolan och så vidare. För skolan och lärare är ganska vana att bara hantera saker som kommer. Det kommer ju bollar från höger och vänster lite hela tiden. Och på något sätt så är det ju så att man gör det bästa man kan, men tyvärr så har man ofta, får man för lite tid för både att resonera i arbetslagen och lära sig vad är historiebruk? Vad är det här med källkunskap? Och så blir det någon halv allmän källkritiksgrej som man slänger in för att man kanske inte rent har hunnit landa i vad handlar det här om? Det är nog en situation. Jag tror att det fortfarande finns ganska dålig förståelse för lärarnas situation, att faktiskt hantera bollar som kommer, för det är hela tiden. Och om man tänker som nu, den här kursplanen, många lärare på mellanstadiet och även högstadiet har ju massa andra kurser också där det kan komma nya bollar. Så att det är mycket som ska hanteras. Men återigen, då tänker jag att arkivens betydelse är viktig. Att man kan vara ett stöd för lärare och skolan. Förlåt, nu babblar jag på för länge. Ja, men det är lite av de grejer som jag tänker på. Varav hjärtat är fullt, eller hur, Mia? Ska vi, jättespännande tankar tycker jag. Ska vi, Kristina och Laura, har ni något inpass här att göra? Kristina ser ut som hon vill. Ja, men jag tycker det är jättespännande med arkiv också. Det är ju inte alls min kompetens överhuvudtaget. Men vad jag tycker är spännande, och nu får jag lov att göra lite reklam kanske här på bästa sändningstid, att på Bohusläns museum så kommer vi snart släppa något som heter Kunskapsbanken. Och det liknar ju de här Stockholmskällan och det som finns. Men att man kan knyta arkiv, museum, plats, att man jobbar med det. Och då tror jag kanske också kan vidga förståelsen kanske för skolans värld, att man är på en plats. Här händer det någonting. Ja, men vi kan gå till arkiven och hitta spännande källor, livsöden där. Mm. Och vi kan gå till museernas magasin och hitta ett föremål som är knutet till samma ställe. Och då får man liksom en bredd på den väldigt lokala historien. Vilka var det? Vad gjorde de? Vad hade de? Så att den här, liksom, man bakar ihop kakan mellan de olika kulturarvsinstitutionerna och knyter an till också kulturarvsplatserna. Det
det känner jag är en sån nyckelväg att gå som jag har stor behållning av att jobba med själv faktiskt. Så att och det vill jag gärna föra över och bidra med till de lärare och elever jag möter. Att det finns ju inte bara en sak man kan titta på, utan det går att bredda och då kan man koppla på det. Ja. Ja. Och innan jag släpper in dig Laura ska jag bara kommentera att det här med att samverka mellan olika kulturers aktörer är någonting som vi har pratat mycket om och fortsätter att prata om, som vi har som ett mål, att var och en är ganska liten och har ganska lite resurs och ska alla uppfinna hjulet och göra allting mot alla målgrupper på varsitt håll, så blir det rätt mycket energi som går åt istället för att man kanske kan lägga den energin i samma hög, jag kan inte lägga en energi i en hög, men ni förstår vad jag menar, alltså sammanföra sina resurser, och som det där verkar vara ett jättespännande exempel på, det får vi ta reda på mer om sen. Men nu släpper jag in dig Laura. Ja, jag hade bara egentligen, jag tycker också att det är väldigt spännande här, men jag har en liten konkret fråga till Mattias, och nu kanske vi blir tagen på sängen här, men just den här formuleringen kring att undersöka verkligheten med metoder i årskurs 1-3 kring just med intervjuer, observationer och textläsning som det står nu i dag. Att barnen ska öva sig i det, använda sig olika källor. I den gamla kursplanen i historia så hade man lagt till just i den punkten att man skulle göra det såväl med som utan digitala verktyg. Och det hade inte jag sett tidigare när jag har tittat på kursplanen, men jag såg det nu att nu har man tagit bort den där bisatsen där. Hur tänkte man där? För just digitala kanaler kan man ju tänka sig att det blir ju bara mer och mer viktigt, men det kanske finns på något annat ställe där man lyfter det specifikt då istället, eller hur ser det? Hur har tankarna gått där? Jo, det gör det. Den här punkten som du nämner, det är ju ett gemensamt centralt innehåll för de fyra SO-ämnena i årskurserna 1-3. Vi gör inga anspråk på att urskilja vad som tillhör historia eller så. Just den här punkten får väl sägas är särskilt gemensam för de olika ämnena. I andra fall kan man nog ganska lätt urskilja vad som är geografi och vad som är samhällskunskap och så. Den här utrensningen, den ska inte ses som att eleverna inte ska jobba med digitala verktyg, utan det ska ses som en uppstramning av vad ett statligt styrdokument behöver uttrycka i ord och vad som någonstans är så pass självklart att det inte behöver nämnas. Vi införde ju till exempel textläsningen i den här punkten där det tidigare saknades. Det var bara intervjuer och observationer och så. Vilket då pekade mot ett extremt undersökande arbetssätt och att man tenderade då att missa texters betydelse för inlärning i samhällsorienterande ämnen. Så att det ska inte ses som någon signal om att eleverna i lågstadiet inte ska behöva jobba med digitala källor. Redan i nästa punkt i det centrala innehållet så står det till exempel jordgloben, analoga och digitala kartor. Så att det digitala får väl ses lite grann som att när det infördes en massa skrivningar om med digitala och analoga verktyg eller digitala och andra verktyg i kursplanerna 2016-17, så var väl det lite grann en signal om att nu har statsmakterna upptäckt att världen har blivit digital också. Och nu några år senare så har statsmakterna kanske upptäckt att världen har varit digital ganska länge. Och vi behöver inte skriva ut det i alla sammanhang där det skulle kunna skrivas ut. Tråkigt. Jag misstänkte att det var någonting sånt. Sen är det ju glädjande att just textläsning kommer med, och särskilt då från Mias perspektiv som arkivpedagog. Laura, ska vi låta dig glida över lite snyggt i den där frågan om minoriteter som du hade? Ja, men precis. Jag ser ju väldigt mycket liksom förbättringar i de här ändringarna i kursplanen. Jag tycker det är mycket som är tydligare och man förstärker vissa viktiga saker. Just kring nationella minoriteter är jag lite mer undrande kring just att man har tagit bort nationella minoriteter i kursplanen för historia. Och man
nu man har, tar mer ett samlat grepp då inom samhällskunskap där man då har skrivit in nationella minoriteters historia, kultur, traditioner och så vidare. Och jag kan ju förstå det argumentet att man gör så, för jag tror att också att det är bra. Man kan inte riktigt prata om traditioner eller till exempel om mänskliga rättigheter och minoritetspolitik tas ju också upp och rättsväsendet och så vidare. Men tittar man på diskriminering av till exempel samer, då måste man ju ha det historiska perspektivet med dig hela tiden, alltså om man pratar om det idag. Däremot blir jag kan bli lite bekymrad att när det är den här tidspressen som lärare alltid har, så tror jag att det kan finnas en risk att man tar det där med historiska perspektivet lite översiktligt, som man tänker men det där, nu är det inbakat i, att det liksom försvinner, att det kan finnas en risk för relativisering av det historiska. Och jag tycker ju att museer och kulturarvsinstitutioner har ju en viktig roll att spela i det här med just att lyfta nationella minoriteter i sitt pedagogiska arbete, just för att stärka de här delarna. För jag tror att många lärare känner sig lite osäkra när det gäller det. Man kanske kan någon av nationella minoriteter riktigt bra, och sen har man inte riktigt haft tid att titta på alla, och man tar det lite grann i förbifarten. Det är det min känsla när jag har pratat med lärare. Jag har inte gjort någon undersökning på det, så jag vet ju inte om det är så. Men jag är lite oroad just på den punkten. Jag kan ju tycka att det borde ha varit med på båda ställena. Men det kan vara väldigt, väldigt bra att vara medveten om det, att från kulturarvsinstitutionernas håll, att så är läget nu, att inte nationella minoriteter nämns inte i kursplanen för historia. Ska vi låta dig kommentera på det, Mattias? Det verkar väl rättvist. Ja, jättebra. Klart relevant synpunkt såklart. Och en fråga vi diskuterade väldigt mycket och fick väldigt mycket kritik kring redan i när kursplanerna var ute på remiss. Och det är lätt att förstå den kritiken, och jag tror jag kan tala för, om man kan tala om att en myndighet kan ha ont, så var det en förändring som det gjorde ont för oss som myndighet att göra. Att baka ihop till ett större kunskapsområde om nationella minoriteter i samhällskunskap. Skälet är ju som du verkar ha hört, Laura, att det handlar om den här omvittnade stoffträngseln som finns i både samhällskunskap och historia. Det är ämnen som växer hela tiden med nytt innehåll, nya perspektiv, men undervisningstiden växer inte i proportion till det. Och när vi konsulterade lärare och ställde frågor, hur mycket tid ägnar ni åt olika delar av det centrala innehållet, så var tyvärr det ganska nedslående men tydliga beskedet att nationella minoriteter tenderade att vara ett kunskapsområde som hoppades över eller som behandlades lite styvmoderligt i både historieundervisningen och samhällskunskapen. Så att här har ju tanken varit att det faktiskt ska bli en förstärkning av undervisningen om nationella minoriteter ur folket samerna genom att man bakar ihop det till ett rejält kunskapsområde. Men jag håller helt med dig, det är jätteviktigt nu att vi också trycker på och belyser att det historiska perspektivet på minoriteten är nu inskrivet i kursplanen i samhällskunskap. Och det är ju som liksom en bakgrund till att förstå minoriteternas situation i Sverige idag, varför de överhuvudtaget har särskilda rättigheter och betraktas liksom som skyddsvärda i någon mening då i vårt samhälle. Där är ju historien helt avgörande för att förstå det. Sen tror jag inte någon vågar sia om utfallet av det. Det kan mycket väl bli som du befarar, Laura, att det historiska perspektivet kommer bort i sammanhanget. Och den risken finns, och där är vi
väldigt tacksamma från Skolverkets sida om ni i kulturarvssektorn kan hjälpa till och lyfta fram våra nationella minoriteter. Vi har inte pratat så mycket om det i det här seminariet, men till exempel kompetensutveckling för lärare, Mattias, hur ser utrymmet ut för det? Det är tyvärr frågor som jag inte har superkoll på. Utan det blir lite anekdotisk bevisföring. Jag tycker ofta man hör lärare säga att vi har mycket kompetensutveckling. Många arbetsdagar som ägnas åt det. Men det är väldigt sällsynt med ämnesfortbildning på ämnesnivå. Jag vet inte om det fortfarande stämmer, men det är en bild som var ganska allmän för några år sedan i alla fall. Och så också säga att det är någonting som lärare brukar uppskatta väldigt mycket när de får tillfälle att sitta ner tillsammans med andra och diskutera möjligheter och utmaningar i undervisningen i sina ämnen. Men här kanske det kan vara ett tillfälle att samarbeta då. Det är lite det där som du pratade om, Kristina, er satsning i Bohuslän. Så kan man gå ihop då? Arkiv, museer på de platser där det finns både och, världsarv där det finns världsarvsplatser, och kanske göra, sy ihop en lärarutbildning kring historiebruk till exempel, hittar vi på nu att ni gjorde en. Det kanske skulle kunna vara någonting att få det lite mera, att få lite större bredd och kanske lite ännu mer attraktivt att det är flera olika ingångar i ämnet. Vad tror ni? Ni som har varit med här i panelen. Jag tar bollen där då. Men såklart hade det varit jättespännande att få till. Och det finns ju, vi börjar ju såna här trevande samarbeten med olika kommungrupper och lärare i olika kommuner, fokusgrupper, referensgrupper. Men drömmen hade ju varit att det kunde vara mer, ändå mer sanktionerat, liksom, att det blir verkligen en sån utbildning. Att gör det här så vinner ni ganska mycket på det. Så vi har inga problem att sätta samman det. Det tror jag kan gå med lätthet. Sen är det ju alltid som det är med skolans värld också, att man ska nå ut till dem. Man ska hitta rätt tider, rätt platser som fungerar för lärare. Men gärna, för det är ju härligt om vi kan jobba tillsammans både mellan våra institutioner och tillsammans då med lärare och skolor. Det vill vi gärna. Mia ser ut som hon vill något. Nej, jag vet inte. Det är många tankar som passerar. Både utifrån det Laura pratar om den frågan. Men när vi nu är inne på det här med lärarfortbildningen, det är klart, du känner mig lite Charlotte så. Och jag var inne på det tidigare, att jag tror inte man förstår hur många bollar som faller faktiskt i lärarnas och skolans knä. Och kanske får man då möjligen en eftermiddag att prata med sina kollegor om den här nya punkten, och sen tänker man kanske att nu är det löst. Men det är ju mer än så, för det är ju inte med någons illvilja som man kanske inte ha den kunskap man behöver, utan man har försökt lösa. Man har försökt läsa det som står i planen att man ska göra, och ibland kanske inte blir rätt. Så att det här med egentligen att förändra en kursplan på det sätt som nu görs, det ska behövas ofantligt mycket fortbildning för lärare, för att de faktiskt, det krävs mer än en eftermiddag med sina kollegor där alla börjar treva, utan att man på något sätt får tydligt alltså relevant fortbildning kring vad handlar det här om. Och sen åter, som jag har varit inne på, det här med att vi som kulturarvsinstitutioner har en väldigt, väldigt viktig roll att spela, för att det är svårt att hitta i det här fallet och arkivmaterial. Det är svårt att liksom veta vad man ska göra med det. Och det här med vad vi har lärt oss under pandemin, det är ju det här med att hålla den här typen av möten och fortbildningar, och det ser jag ju ändå som en möjlighet att man också uttalat i sina kontakter eller sina webbsidor eller vad det nu än är, att vi gärna också hjälper ett ämneslag i kanske en specifik, vi har det här nu och då tänker vi att vi gör så här och då når vi de här frågorna. Alltså att man ganska konkret hjälper lärarna, för det är liksom första steget,
också kanske att lärarna får upp ögonen för vilken resurs som vi ändå är. För det är ju så att alla vi museer och arkiv och kulturarv också arbetar mycket för skolan. Men skolan kanske inte har förstått hur fantastiskt mycket vi vill vara med dem alltid. Så att ge lärare konkreta verktyg, det tror jag är vår grej, vår boll att faktiskt ta. För då etablerar man också en kontakt som kan vara väldigt viktig framåt. Så. Och jag tror att de kommer att vara jätteglada att få det, absolut. Det där var väl ett superbra slutord, var inte det? För